Jag tänkte vi skulle ta och titta lite på så kallade typkonverteringar. Så vi gör ett nytt projekt, kallar det för 3.4 typkonverteringar. Vi har ju noterat tidigare att det fanns en del olika datatyper och olika datatyper är verkligen olika datatyper. De har olika egenskaper, kanske framför allt är de olika stora. Och när jag säger stora menar jag att de tar upp olika mycket utrymme i minnet när vi lagrar de här talen. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på olika typer som kan tänkas finnas och lite vad vi vill göra med dem. När vi ändå är inne på det här med integers och longs och sådana här grejer så kan vi ju i alla fall nämna det att de här olika datatyperna har olika storlekar och de har olika typer. Och det finns faktiskt operatorer som vi kan använda för att ta reda på det där. Det finns en operator som heter size of. Kan tänka oss att vi skriver ut någonting med size of. Och sen så finns det en annan operator som heter type of. Jag vet att det här ser likt ut mot funktioner, men vi räknar faktiskt inte det här som funktioner. Det jag vill skriva ut är alltså size of int som första parameter. Och som andra parameter vill jag skriva ut type of int. Om vi tar och börjar där och skriver ut det där, så står det här nere att size of int är 4 och type of int är systemint32. Om vi nu ska grubbla lite över vad det där är för någonting, så size of int är 4. Den pratar bytes med oss. 8 bitar är en byte. Så en int, ett vanligt heltal när vi lagrar det, tar alltså upp 4 bytes. 4 bytes gånger 8 bitar. Så 8 gånger 4 är 64 bitar, va? Nej. 8, 8 är 16, 16, 16. 32 bitar använder vi för att lagra ett heltal. Så 32 bitar långt är ordet där vi lagrar heltal i. Hur stort tal kan vi då lagra i 32 bitar? Ja, vi behöver inte räkna på det, men det är ett tämligen stort tal i alla fall. Vi kan lagra miljoner och miljarder i en sån här integer. Och det är därför det finns fler datatyper. Därför att när vi räknar på tal så jämför vi ju oftast normalt sett bitar mot varandra. Så därför är storleken på tal ganska intressant. Om vi tar och pastar in och provar några till här. Vi har ju integers. Utöver int så har vi även long. Lite copy-paste-programmering här. Vi har en byte. Den har vi stött på tidigare. Så vi kan kolla upp hur lång en byte är. Vi kan kolla hur lång en float är. Kan säga att det här är absolut ingen fullständig lista över de olika datatyperna som finns. För att lagra heltal, nämligen, så finns det väldigt många olika datatyper. Jag stött på datatypen char som jag använder för att lagra ett tecken exempelvis. Kan vi kika på den också. Får det nästan räcka med datatyper. Men där har vi några, så vi kan väl se vad systemet säger åt oss här.
Int var 4 byte, det pratar vi om. Vi ser att en lång är 8 byte. 8 byte gånger 30 gånger 8 bitar. Det är 64 bitar. Och med 64 bitar så kan vi lagra så stora tal att jag är osäker på att det finns så många sandkorn på jorden faktiskt. En byte som vi har kommit fram till, den är en byte lång eller 8 bitar. Floaten, precis som inten, upptar 4 byte i minnet. En double upptar 8 byte, det vill säga doubled mot en float. Och en car tar upp 2 byte. Hur stor en car är beror sig lite på. En car kan lagras som ett vanligt character och då tar den upp 7 eller rättare sagt 8 stycken bitar, det vill säga en byte. Men det kan också lagras som UTF-8-tecken. I det här fallet så lagrar vi ju det här som UTF-8-tecken. Och UTF den använder 2 byte eller 16 bitar för att representera ett tal. Så det var därför som character är 2 byte lång. Om vi tar och testar och göra en string. Fyller den med någon text. Hejsan på dig. Där. Om vi har en sträng så finns det massa saker som vi kan göra med den datatypen. Exempelvis så kan vi skriva ut hur lång den här strängen är. Den här strängen som vi skriver ut. Jag vill skriva string för jag gillar inte när det kommer ut sådana här konstiga tecken i konsolen. Vi kan fråga den här strängen som vi kallar det för text. Vi kan fråga den om massa olika saker genom att säga punkt efter den här texten. Här finns det flera saker vi kan göra. Vi kan fråga den här. Vi ska kika på en del av dem senare. Men det jag vill undra just nu är hur lång är den där texten? Den är ju ändå ganska lång. Så vi kollar väl på vad det där ger för ett resultat. Strängen är 23 lång. Det vill säga den upptar 23 stycken platser i minnet den där strängen. Om vi fortsätter att kika lite grann på det här med variabler. Förresten, jag tar och stoppar lite grann här. Ska vi kolla på den andra grejen. Vi har ju tittat mycket på sizeoffen, men typeof. Här ser vi att de olika typerna kan vi se här också. Sizeofint till exempel är en del av system.int32. Och här har vi då anledningen till varför vi inte behöver skriva system.int32 varje gång vi vill använda en sån. Och det anledningen är att eftersom vi har sagt using system här så behöver vi inte säga system. Hela tiden. Vi kan bara säga int eller konsol. Men egentligen heter det system.console.writeline och system.int och så vidare. Här kan vi då se de andra typerna också, system.char, system.double. Alla de här är klasser, alla de här är saker som har olika egenskaper i C#. Jag tänkte vi kan väl ta och göra en liten variabel eller två. En int i och en float f. Om vi ska exempelvis ta och plussa ihop de här talen. I plus f är lika med något och något ska då vara lika med i plus f. Vi sparar och provar det där. Så ser vi att eftersom i var, scrolla lite, i var 10 och f var 17,5 så blir det där 27,5. Det var nästan väntat att vi kunde använda den på det där sättet. Men låt oss säga att vi gör så här. Vi tar och skriver en ny variabel. Vi gör en ny variabel som vi kallar för svar. Och sen så säger vi att svar. Svar är lika med i minus f. Och så skriver vi ut det där. Vi skriver ut det som svar och
inom en sån där så skriver vi ut svaret. Vad förväntar vi oss att det ska hända nu? Vi förväntar oss att vi ska ta i minus f, det vill säga 10 minus 17,5 och få ett svar. Jag är osäker på om det där verkligen händer. Nej. Kan inte implicit konvertera typen float till int? Are you missing a cost? Nu kommer vi in på det som heter typkonverteringar. Svar är en integer. Svar är en integer. Vi vill ta i som är en integer minus en float. Vi kan inte rakt upp och ner ta en integer minus en float. Precis som kompilatorn säger så kan den inte konvertera en float till en int rakt upp och ner. Lösningen här är att låtsas att den här float-variabeln f är ett tal. Vi kan låtsas, eller rättare sagt tvinga den att agera som om den vore ett tal genom att inom parenteser skriva den datatyp som vi vill tvinga den att vara. Vi sparar det där och provar igen. Och vi ser att nu blir det mycket riktigt, eller skapligt riktigt i alla fall. Mer riktigt vore ju minus 7,5, men vi får nöja oss med minus 7. Anledningen till att det blev rätt nu, anledningen till att det fungerade nu, var att vi tvingade f att vara en integer här framför. Vi skulle kunna fortsätta att leka med den här genom att tvinga till exempel integern att vara en float. Och vi skulle kunna tvinga svaret att vara en float också. Om vi testade där så ser vi att det där funkade inte riktigt. Vi kan inte riktigt tvinga åt det där hållet så att säga. Men vi kan tvinga lite grann i alla fall. Här får vi återigen, kan inte konvertera en float till en int. Så i vissa fall så kan vi faktiskt tvinga variabler att vara något annat. Exempelvis i det här fallet så kan vi då tvinga den här floaten att uppträda som om den vore en integer. Och på det sättet kan vi faktiskt få det här att fungera i alla fall. Så typkonverteringar. Finns det flera olika sätt att göra på? Jag har kikat på det lättaste sättet och det vanligaste också skulle jag säga. Och det är genom att man inom parenteser för en variabel tvingar variabeln att vara av en viss typ. När man sen pratar objektorientering så finns det andra sätt man kan göra det på. Det finns ett ord som heter as som vi kan tvinga ett objekt att uppträda som ett annat objekt och så vidare. Men den dagen, den sorgen, än så länge så är vi glada att vi kan konvertera floatar till heltal tycker jag.